Så, då befinner jag mig i Örnsköldsvik och är här på O-ringen. Vi kom hit i onsdags. Idag är det fredag. Och vi har orienterat lite också. Men nu är det kväll. Vi kör två pass orientering idag. Och egentligen så laddar vi nu egentligen bara för morgondagen, då vi ska till Skuleskogens nationalpark och se oss omkring lite, så blir det en liten äventyrsdag. Yes. Tänkte vi kunde göra en rundtur av vårt vackra tält som jag sitter i just nu. Det är enormt, om jag får säga det själv. Så här är vårt tält. Det är ganska stort som ni ser. Där är matlagningsbord och det är liksom själva matlagningstältet, utomhustältet. Där i har vi vår mat, lite kyla och så. Så det håller sig kallt. Här har vi våra två kajaker. Och så har vi själva matlagningen. Sker här på plattan. Och här är entrén in i tältet. Som ni kanske märker så finns det ganska gott om plats här inne. Det är rymligt och stort. Så här är praktiskt taget liksom typ hallen skulle man kunna säga. Det är skor och grejer man kan förvara här inne. Så här har vi ett rum, två rum, tre rum. Det här rummet går och de två rummen går att sätta ihop till ett. Så där inne sover mamma och pappa. Sen sover min lilla syster där inne. Och sen kan jag ta mitt rum då och ha som visningsrummet. Nu är det väldigt stökigt med kamerautrustning, sovsaker och badbyxor och grejer. Så här sover jag. Och det är drönaren. Och mer grejer och skit. Så som ni ser så finns det ganska gott om plats. Och man sover faktiskt ganska nice på såna här tältsängar. Men ni kanske vill se lite av campingen, så vi kör lite drönarbilder. Wonderful. Så nu befinner vi oss vid botten av Skuleberget som är här uppe och vi ska ta och vandra dit upp. Som ni ser så är det ett ganska högt berg och där uppe är en grotta som vi ska upp till. Så det är extremt brant klättring uppför. Se bara ner hur brant det är. Det är rötter och stenar, så det är en ganska utmaning. Jag hoppas verkligen att den här grottan är någonting att ha, så att det inte är världens tråkigaste grotta. Och där kommer de andra. Och här har vi då grottan. Ja. Så då var vi uppe på, inte på toppen, men vid grottan. Väldigt fin utsikt här. Och en väldigt fin grotta också. Upp mot toppen nu då, eller? Ja. Äventyret fortsätter. Det blir lite nerför då.
Så nu skulle man kunna säga att vi faktiskt är uppe på toppen. Man börjar se större vyer och miljöer runt om när man tittar. Och där uppe har vi toppstugan. Så vi är en bra bit upp. Och det är kul att veta hur högt över havet man är. Så då är vi på väg ner igen. Jag fastnade i en raid battle i Pokémon Go med några där uppe vid stugan. Så var det ett Pokémon gym, så jag fastnade i en raid battle. Det är Zapdos Day idag, har jag för mig. Det var den i alla fall. Så då har vi tagit oss ner och befinner mig nere vid berget igen vid parkeringen. Så vi kan ju säga att det här, den här klättringen eller vandringen är avklarad. Klarar det fint tycker jag. Så då befinner vi oss i Skuleskogens nationalpark. Vi har gått en bit nu, ungefär 3 kilometer va, pappa? Och vi befinner oss nu vid ett skrev eller en dalgång här som vi ska gå upp i och titta lite fint. Det har varit väldigt fin natur hittills. Finns det något att stå på där uppe så det inte står? Så jag fick nog en del coola bilder. Vi ska se, det borde vara mer skrev kanske när man kommer upp. Eller om det här är this is it. Det var väldigt coolt i alla fall. Så. Vi ska se om pappa klarar sig tillbaka. Så då har jag och pappa tagit oss ner i själva den större skrevan. Och det ekar mycket hör jag och det är väldigt stort. Det är svalt och skönt här nere också. Eller vad säger du pappa? Ja. För den sommarhettan som har kommit en annan linje.